det är klart jag kan. Vad ska sponsorerna säga liksom? Då får jag ju ordentligt internet. Då har vi gaming alls. Droppar alla. Det var jävligt svettigt alltså. Vadå? Jag har lätt botten ta min plats alltså. Jag satt fan i telefon i typ 10 minuter. Jävla tomtar. Så kan du inte göra när vi spelar Team League liksom. Grubbs alltså. Men du såg ju över gamet. Fan, jag räckade ju hela laget med en hand. Jävla boostade jävla. Ja, det var nice. Ulta mig där på slutet. Jag hoppas jag inte fick en loss. Eller hoppas jag inte. Fuck, jag har gått på gamet. Då är jag fan ledsen. Mac har spelat i 2 år. Han har... Du har 21 wins på 2 år. Du är såhär betan och alfan typ och sen inga mer. Ja, typ. Ska du in och öppna loot chest alltså? Så är det du ska göra. Nej, och sen jag ska spela stänga av igen. Och sen stänga av igen, och det är bra. Men det laggar ju balls för att jag har det på HDD dock. Hur fan vart du promotet när du var game? Ja, det är jävel alltså. Ja, det säger jag lite. Jag ska kolla lite grann på Orange is the New Black. Det här tar ju så jävla. Jag kan säga hur det slutar. Nej, håll käften. Marcus kan inte bara hoppa in så där. Nu tiltar jag. Ja, men du är inte reliable, vet du. Nu blir jag triggered. Nu blir jag riktigt triggered. Jag säger som Tobbe, vill man verkligen riska sina points? Om ett game så kan du få spela det. Du kan ta min plats, vet du, om du vill. Om du kommer ju tappa bättre än guld på. Nej, det kommer jag inte. Om du swishar 300 spänn till honom för carry. Ja, precis. 30 euro per vinst. Nej, just det. Ska vara PayPal only. Det är det man säger i chatten. Add me for coaching lessons. PayPal only. Fan, vad nice. Fan, halva vägen till guldet. Så ja. Easy. Alltså. Jävla carried alltså. Fan vad carried alltså. Hur i helvete? Carried? Vad snackar du om? Jag carriedde hela gamet tills jag lämnade. Jag hade ju redan vunnit på grund av mig. Det gick ju inte ens förlora på grund av att jag hade fucking vunnit hela gamet. Ja, jag måste trycka på ready, sorry. Tills jag... Jag hade ju mest damage done tills jag lämnade. Tills jag lämnade, jävla bra. Ja, men du vet, alltså jag gjorde mitt och sen så tänkte jag, nu går det inte att förlora längre. Så nu dör internet. Fan vad du hade förlorat som vi hade Blizzard. Nej, det hade jag inte. Jag hade inte skrivit. Jag var redan beredd på att inte sitta. Eller att, jag var redan beredd på att torska i promot där. Alltså. Det var tur att vi hade pushat så jävla mycket tidigare. Ja, jag säger det. Det var ju det jag säger. Jag carryade ju fram till det. Och men, sen kände ju Blizzard bara, vi drar av hans internet för de leder jävla stort. Vi måste ta bort deras bästa spelare. Kanske de har en chans. Marcus borde gå och ta en bundle. En hero bundle. Vilken hero är bäst spelat? Ja, fel fråga. Nej. Okej, köp han är fan inte bäst. Och Medivh är de två bästa. Ja. Oh. Svåraste att spela också. Men han har ju en gratis bundle att ha ju. Då köper vi Genji. Han är alltid Genji fan in. Alltså. You received a free hero. Genji fan inte. Tyrande eller Jaina? Tyrande, så jag har en support. Nej, den nej. Nej, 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 inte den. Okej, okay. Different hero. Nej, ta Jaina. Eller om de kommer nog. Jag tror det bara var förut. Och det är Dargon Shrine. Jaha, jag tror det var så fort man var ny så fick man. För JB missade du det med typ en dag. Ja, det var så jävla så. Ja, det kanske bara var i början då. Okej, okay, så jag har 2 hjältar. Jag kan spela Arthas eller. Då blir det jag. Har du 2 hjältar? Ja, Arthas, Jaina. Vänta, kan man du bara sorta på alla man har? Tänk om de bannar Arthas. Det är någon som lyser upp. Nej, jag vet inte fan om du kan sorta det alltså. Nej, verkar inte som det. Ja, men jag kan ju spela dem som är free också, verkar det. Mm. Ja. Jävlar vad XP vi fick för det där gamet. Jag tror jag fick 500 000 XP. För att det var first win. Nasebo är ju ganska bra. Jag fick inte spela Genji för. Han är inte free. Men jag köpte ju precis honom. Ja, oh, den där buggen. Och Lucian alltså. Jaha. Det hände Jason att han skulle picka en hero som han hade, fast det gick inte. Eller hur? Ja, vad fan var det för jävla bullshit när Vetan skulle picka Valla så kunde han inte det. Nej, det var helt retardet. Och så fanade de Valla. Och då, vad behöver vi i laget då? Ja,
Jag kommer nog en melee DP eller en melee assassin, eftersom om vi får Kayle och Haste och Rager så behöver vi en melee assassin. Åh nej, väljer de. Ja, vi borde välja Uther här faktiskt. Asbra mot Varian. Jag har inte honom. Han är fri. Jag kan spela Utterplutter. Ja. Han är som omniknäckt. Vad ska jag ta då? Melee Assassin i så fall. Det finns jag får en... picka Popo bara den som ser coolast ut för. Det behöver vi tanka nog. Den är coolast. Måste spela WoW karaktär. Du ska ha Guardian of Ancient Kings på level 7, Mac. Hörru. Bryr inte vad du säger. Jag är meta-creator. Går vad fan jag vill, ass. Banana. Kommer de gå tank... Har de tankvargen här, eller? Vadå teamvärld? Ofta Ragnaros finns! Ragnaros! Är det Light Lord eller Fire Lord? Jag tror fan att de går det. Det är The Fire. Det är Lord of Light. Boy. Han var ju faktiskt Lord of Light innan han blev korrupten. Av Black Dragonflight. True story. Ja, jag skulle gå RP då. Mac borde ju locka Uther i alla fall. Mm. Morales banan. Bra där. Men kolla, fan, det är väl ingen som spelar Morales? Locka, locka. Du får, du, Haste får picka sist. Jag funderar på Suljin eller Trall. Trall är en av de svagare Mila Assassinsna, hörde jag. Alltså... Ja just det, de har ju nerfat honom väl. Ja, han var tydligen den bästa heroen i hela spelet, sen nerfade de sönder honom. Och sen... Jag vet inte, jag hörde någonting om att de snackade om att... Det var många som snackade om att de vill ha en Thrall rework. Du behöver något som kan rapa eller nä? Åh, picka en Nord då. Nej, vad jobbigt. Shit, jag tycker vi att vi... Jag måste skills. Lunara. Ja, men de har ju pickat Lunara, jag har inte Lunara. Det är verkligen... De har ju Illid annars. Ja, jag hade inte pickat en physical här som... Jag hade inte pickat en physical range alltså. För de kommer att dodge. Han kommer jumpa dig och mig direkt. Vi behöver någonting som står in alltså. Sonja. Någonting close range alltså. Vi behöver någon som går in nu. Ja, vi har ju Iber frontline. Nej, check bara. Och då Hand of Protection låter ju mycket bättre än den där Guardian of Ancients. Vad fan var Hand of Protection? Då är man unstoppable i en sekund. Aha. Unputtable. Men jag vet inte, för om deras Varian, jag tror han är ensam med, han kan ju... Han kommer gå tank. Ja, han kan, Varian kan antingen gå DPS eller tank. Tre guld. De har ju ingen typ, annan tank. Om han går tank, då har han en tant som ulti. Och varje gång han använder tanten så får vi 50% physical damage reduction. Shit. Jo. Från den där guac. Som han tantar någon så blir man typ stark. Om de chargerar in kanske vinner burstånden. Eller jävla unstoppable. Ja, i och för sig kan det vara bra om man blir rotad. Men jag vet inte fan, de har typ inte. Och då gör inte unstoppable att man är unkillable? Nej, det gör bara att du är typ som... Att man inte kan bli CC all. Hand of protection, ja. Nej, vad fan heter den där? Freedom. Freedom, just det. Ja, precis. Eller, nej, man kan nog inte bli CC-ad överhuvudtaget. Men jag vet inte. Jag har bara hört att... Åh, Uther is so good against Varian. För... Men vadå? Den där, som du sa, den gav ju bara armor. Ja, men de nerfade den nyligen för att den var för strong. Den var typ 75. Då så... Det var 25. Fan, dåligt att man inte kan inspekta... Games. Ja, det är fan bad. Det är bara på med stream. Vad fan läs... fan gör den? Läs tallen. Jag kommer inte ihåg vad fan det gör. Okej, på level 7. Guardian of Ancient Kings. Healing a hero that is stunned, rooted or silenced increases the armor bonus they receive from devotion by... Nej, from 25 to 50. Nej, ja, men de har typ inga stuns för det. Men alltså level 7 tallen då? Ja, det är level 7. The battle commences. Va fan. Och då har ju Sulaman björnen. Aha. Jävlar, jag har 75% win rate på med Samoro. Vad gör vi guys när de går in på oss? Nilen.
Vi kanske inte alla ska springa på samma ställe, eller? Vem ska jag hänga efter? Jag antar att jag ska hänga efter Popo. Han är väl tankan. Jag tror fan jag går Spider-Lind. Ja, jag vet inte vad man lägger. Jag vet jag kan inte gå solotopp. Jag kan gå solotopp. Vi ser väl hur de går. Jag får gå lite. Ah, jag går fan som med 4 mil. Det är hastigt. Tycker du om min häst? Det är jättefint. De är ju träsmiddel. Ja. Kill dem. De rör sig nu någonstans. Talent available. Ska du splitta sådana på pelarna? Ja, jag gillar den Lunara bot. Det är jobbigt. Borde jag ha en mage uppe, en mage nere typ? Hur fan spännande man talents? Oh shit, de är fortfarande... Jag trycker på din process också. Fortsätt. Vad fan gör de i mid? Jag kollar bara på Uing AT. De kommer upp. Även fast vi soakar går vi inte ens upp i level. De kommer upp. Broken fitspa. Ja, jag kommer inte kunna ta bort Shrine mot Lunara i alla fall. Alltså, vi behöver... Jag kommer upp topp. Assistance. Ja, vargen bort också. Jag är inte range. Nej, jag han gjorde ju inte lite ont till Lidan. Ska vi gå topp då? Han är läskig Lidan alltså. Follow the roll! Jag måste träffa dig inte. Jag måste RP medan ni spelar också. Okej, okay, de... Där är instant loss. Fan, jag missade det med healen. Men hur gör de så mycket damage? Jag förstår ingenting. Det är mana. Finns det ens mana här spelet? Man kan ta en liten fontän typ, som står... Någon behöver vara med. Jo, man får typ båda. Någon behöver vara med. Ja, de tar den redan nu, tror jag. Ja, det är GG. Det är inte GG för att de får första Dargon. Nej, men vad fan, det här måste vi prevänta för helvete. Då kan inte vi bara gruppa upp på 5 på något ställe? Jo, det kan vi. Jo, kanske inte gruppa. Så man spelar här. Så man har inte läst hitta. Jag försöker läst hitta. Holy shock and deal damage. Vashilla går inte in. Jag är tilt då. Fan, titta ur nu. Vi behöver inte dö draken direkt. Det blir liksom solad av Lucy. Titta han en heal. Alla heroes är uppe. Fick du ingenting av sin första drake? Två levels heroes. Jag healar med en sek. Kan vi ta i kapp? Ja, alltså Nasebo i late game är helt as-op. Alltså jag vet inte vart jag ska vara. Jag vet inte fan. Eller, den här banan är så pushen. Jävla svår. Alltså jag fattar typ aldrig hur man ska köra den. Och då borde inte vi ta kamps ut i skogen och skit. Jo, men typ en grej som är jävligt viktigt har vi märkt är att typ så här, soka lane. Så om man typ missar massa waves så hamnar man så jävla långt efter. Om du springer topp, det blir två där. Den. Ja, men gör det. Tja, tja. Det här är typ den banan. Men inte vi tar den här, typ. Jo, men det är lite jobbigt att ta med oss. Typ. Ja, det tar typ en stund att ta in det. Fan, låter det då? Man var ju shit mot det. Choose a talent. Ja, våran draft var... Men, whatever. Om vi bara typ spelar safe och... Ja, det är late. Vill en analys och bot. Vi manas.
Nice. Okej. Okay. Ska jag komma bort hjälp här? Inga phantoms. Så jävla härligt. Ja. Försök att... Dragon shall rest no longer. Unleash its power. Stunna. Så den knockback. Ja. Nu jävla mil i timme också, det är då som oss. Okej, vi... har ni den topp eller? Ska vi ta vi botten? Har toppen, vi har topp. Vet du fan om vi... Vi tre har botten. Fan, Illidan är här nere, jävla... Mm. Men tre, vi fan tre. Vad är det vi ska ta igen? Kan man ta den här skiten? De är tre topp. De är tre topp, ni ska ta. Jag backar så jag går mindre om någonting. Bra boys. De är level 10. Fy jävla stund. Vi kommer in, vi kommer inte på den toppen. Om en 10. Det är lugnt, vi måste lämna upp till level 10. Vi kan inte fighta. Ja, precis. Jag spelar sig. Kan vi ta den här? 36. Då kan vi. Men bara... det händer ju något. Händer det något här? Control Bolt Shrine. Ja, båda. Okay. Very good. Så då måste vi deffa bort nu alltså. Kanske jag har ingen ulti. Kanske jag har ingen ulti. De är typ fyra bort. Vi är snart över 3. Den snubben är cancer. Ja, den där snubben är cancer. Ja, det är så. Okej, deffa mid. Eller, ni två försöker capa bort. Jag kommer med. Jag vill upp mid. I'm on my way. Fuck, de one-shotade mig. Och jag är tank. Uno-shot. Jag har min ultimata spell. Jaså? Kan mörda alla. Jaså? Fan, jag måste tabba till Discord. Så länge de har... båda. Eller, om något team har båda så kan man ju läffa mid också. Ja, men då kan jag hasta hänga själv. See you boy. Jag är jävla support så jag kan inte göra mig en place. Mm-hmm. Så klart. Jag är på väg till här nu. Stelar. Det går inte att förvänta Tobbe från att dö. I det här gamet. So close! Up close enough. Om du kommer bli fucked. Deras illidan. Fan, du når honom. Ditt jävla äckel alltså. Bra Jason, bra! Illidan där gamen var ju perfect pick. Ja, det var riktigt nice. Counter all our damage. Och då höjer vi damage då? Det känns som vi burstar in en stunds typ. Ja, typ jag och Vetan. Och... här. Jason blir typ en... Nice. Oh, nej. Jag stundar med. Fan vad nice. Jag stundar med ni. Ett range. Vad händer med er då? Han bara börjar slå på kreps. Det är cool. Här boys. Kakunen, kakunen, boys. Aldrig nara bort. Jaha, är det du som har... Ja, ja det var fan, kolla på mina vapen, såg jag ner dem. Lite svårt på Max, som inte har någon aning vad någon top, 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 top. Easy. Men vi dödar Arcanas här nu. Let's go, Mr. Hasty. Vad fan, han juckar mig! Kan någon stanna mid lite? Så kan vi kanske... Easy. Oh, jävlar! Fan. Var min någon? Nej, det är över. Oh, fuck. Det är över. Jag behöver hjälp. Det är över, boys. Vi hjälp. Ja, det är över om jag inte får hjälp. Jag kommer topp, men vi är fan bort. Ja, det har bort. Illidan har gått. Illidan har gått hand. Nej, det är över. Talang. Poäng. Available. Kommer protecta. Ta pointen bara. Så varför... jag blev dismantad av bullshit. Då går han upp igen. Jävla fickan. Oh my god. Oh my god, vilken hjälte! Oh my god! De måste deffa mid nu. Fan, inte du! Fan, märkte de så jävla! Deffa mid! Åh, oh, vad nice. De har draken alltså. Oh my god! Ja, jag vet. Du... så jävla nice.
Jag var död. Något vart. Jo, det där var fan riktigt nice. De fick draken, men de dog nästan hela laget. Jo, det är absolut nice. Draken är inte så farlig om de är noobs. De är ju inte noobs. De gick ju sacka draken. Exakt, han sackar ju. Jag bara står och dipsar. Alla de är vid Illidan. Jag vet inte om Illidan har sin ult uppe. Illidan flyger över hela banan och teleporterar sig någonstans när han ultar. Kan inte du och jag med det här? Försvara. Nej, de är... Ja. De kommer säkert. Ja, ja men det här har vi. Hela grejen utar var det. Det var inte ens... Grejen är med Jasons hero är... Jasons hero är en sån här riktig ramp. Jävel som blir stark i late som fan. Nu försöker vi ta det här. Okej. Okay. Kom igen. Ja, bra. De inte drar mig på det. Well, de tar dem till steget. Jag tycker vi faktiskt går till en mer... Hålla ihop. Vi måste döda dem med deras. Ska vi gå? Alla bort. Och vi måste ju gå bort. Ja, okay, oh fuck. För de är alla bort. Bara plockar av folk om vi... Om vi står och suckar. Lights my path. Jo. Men vad fan. De har ju fan massa mercenaries som är. Ja, det borde fan. Vem vill vi foka egentligen? Illidan? Ja. Jag hatar ordet foka. Fan, det är tunt. Fan, hände. Ja, hej då. Vänta, kom stund då. Nice. Ja, till. Nice. Åh, det är så. Det kommer den. Ja! Ja, oh, fan, den hann inte ens fram. Han är död. Zero life. Det är chans. Fast dina stunts, nej dina stunts är jag. Ja, det är mina stunts. Dina stunts är viktiga faktiskt. Kör på. Springer vi bara bakom draken nu? Ja, typ. Ja, typ. Kär lite märklig i basen. Bara gå inte balls lite. Det är enda sättet du vet. Fan, nu har jag en extra knapp. Vi pushar bort. Rotera bort. Ja, rotera. Ta nästa clip. Vi har en minut kvar på draken ungefär sen. Nice. Big rotational place. Om de går in på oss så kan jag... Jag kommer punta bort Illidan så fort jag ser honom alltså. Ja, det är bra. Jag kommer bara pila över Rick Games. Känns som att det är det jag måste göra. Let's go! Fighta! Go! Illidan är inte där. Pusha keep. Pusha keep. Gage bort. Jag åker över Kukuna fel. Jag puntar bort honom. Det är lugnt. Ja, det var... Han var placead så. 20 sek på draken. Han droppar 10 sek på draken. Lunar han dog. Det är så bra! Oh my god. Ta Lucio! Jag visste inte att ni skulle stunna värjan. Stem games. Draken är slut. Det är pressa keepet. Jag kan stunna illa om man hoppar. Jag kan inte backa. Varian. Ja! Har du en till? En till. Jag har ingen mana. Stund.
Oh my god. 2 sek. Nej. Och då är det alltså. Nej, jag är noll mana, så jag kan inte backa. Vi backar. Så jävla bra. Vi lever drakar. Nu tar vi deras camper först. Ja. Det har vi. Är du 20? Jag står och scoutar buskarna. Jag backar. Jag är riktig bushwhacker. Okej, 18 sekunder. Vad gör ja, det är väl nu vi ska pusha min när vi har mercenaries topp och bot. Eller? Ja, faktiskt. Vi kan om skita de får draken. Camp, om de får Branson. Ja, men vi är en starkare teamfight. Vi kan skita draken. De måste ju defensa. Ja, just det. Det måste de vara. De har i och för sig också mercs topp. De har ju samma. Så Lindsay borde vara lika. De får inte vision av dem. Jag känner mig bot. 4 pers. Eller? Det är Lidane. I ledan. Han är honom tant då. Chase. Ildan bakom oss. Vi skulle kunna engagea på Ildan alltså. Han blir dismantad! Oh my god. Ildan är fortfarande bakom oss. Ildan är bakom oss. Jag gillar landning på mig. Ja. Så jävla bra! Han är död. Bra. Cassia. Det är nära om vi kan. Backa, de har... Jag fick av en stund. Fly, boys. Okej. Okay. Jag har börjat. Så jävla bra! Det är lugnt. Jag har dem. Tjejsa. Akta Lunara. Backa. Där har vi! Jag är boss deep i det här grabbar! Böda för topp. Nej, nu backar vi. Okej, en gå... Bot då. Det är så. Har du bot. Kör bara. Fan, lägger man upp dig där? Tänk på det. Listen, I will not underestimate them again. Okej. Ska jag försöka gå? Ja, de tar den topp. Oh, jag vet inte om det är värt att stå kvar där, som om de kommer 4 pers. Mm. De har toppen alltså. Kan ta kampet så länge. Vi kan ju bara hålla ner, fixar man dem för chansen. Ja, det är sant. De blir 20 också nu alltså. Så. Ja, det blir rimligt. Det är det där när, när de bara hoppar in på mig, det litar mig på en sekund. Ja, jag undrar om jag ska... Cocoona någon annan än... Vet du det? Kanske ska köra Luna annan istället. Eller? Jag är med Haster här nere. Vi talar om några. Jag är inte där än. De tar det här campen, ska vi börja vänta dem? Ja. Lucy är topp för fan, vi måste fortsätta fight! Lucy är topp! Vi kan retom! Fucking easy! Ta deras camp! Jävla bra boys! Okej. Okay. Kan du ju bara rapa topp nu så draken? Jag tror inte vi behöver ta draken, jag tror vi kan faktiskt ända. Nu ändar vi. Så kommer vi garanti ändå. De bara, why can't I take Dargon? Vi ändar. Push it, haste du. De kommer försöka. Damasha Nexus. Här kommer. Jag stunnar när han kommer ur. Yes. Ja, det är så jävla härligt. De är så buttert! De var så favored så det inte finns! Ja, tre guld! Lunara och Illidan. De var bara 10 guld! Det är över. Jag är brons! Jävlar, nu är promotion game, guys. Fan, bäst utter i EU. Bäst utter i EU! MVP! Ja, det var för att jag inte tiltade hårt ut, så fortsatte jag bara spela mitt game. Jag sa ju det boys, det var över. Håll käften! För dem, det var över för dem! Så länge. Gick det bra eller?
Ja, det var galet. Det var rough and tumble alltså. Du vet ju när Mr. Mac plockar fram sin utter, då är det ju fan. Det är classic Mac utter player. Classic. Riktig klassiker. Ja, fan, spela om The Night in 20 år tillbaks. Classic. Off, jag har fan 319 till nästa promotion. Två games kanske. Jag har promotion game nu alltså. Ja, jag med! Oh, time to feed! Vad fan är ni för level då? Jason silver 2, Tobbe silver 5. Ja, man är inne i nubbträsket. Ett game du... så är promotion. Uff, vad är det du har? Silver! Är det promo till silver, Popo? Nej, om ett game om vi vinner. Om ett game, bra, då kommer du och jag. Nej, det kan fan.